Ja, hej och välkomna till femte kapitlet i Kurt Olssons datamaskinskurs. Idag skulle vi gått igenom hur allt det stora ser ut. Vad finns det? Varför står reaktorerna här och går? Varför kopplar vi ihop dem till en enhet? Hur ser det ut? Och detta spännande. Men jag känner att jag har lite annat att prata om idag. Det är jätteroligt att ni skriver brev till mig. Hela min datamaskin är full av brev och svar och frågor som jag har fått på er. Men jag skulle vara väldigt tacksam om ni höll lite saken. Jag kan förstå att det är svårt att förstå vad jag begriper. Men lite grann skulle jag kunna fordra också. Det är inte så himla lätt att bara ge och aldrig få någonting tillbaka. Vi får se om jag är här nästa morgon. Det är möjligt att jag är... Det är möjligt att slå på.